Sök först hans rike och hans rättfärdighet, så ska ni få allt det andra också. Idag ska sånggruppen Konanima få sjunga en av Ingemar Olssons sånger. Den heter Hoppet som bär mig. Och i den sången funderar Ingemar Olsson över vad som är viktigt på riktigt och varför vi lever. En kris kan ju innebära en del nya perspektiv och nya insikter. En sån intressant insikt är att det faktiskt är så att många av dem som inte har blivit sjuka mår bättre än på länge. Lärare och förskolepersonal vittnar om att barnen är friskare eftersom alla stannar hemma vid minsta symptom. Sjukvården vittnar om att färre söker vård. Det är ju oroväckande om det beror på att man inte törs kontakta vården. Men det kanske också beror på att färre skadar sig och att folk är mindre stressade. Idén i helgen så var det en artikel med rubriken Coronakrisen får många att känna ett lyckligare lugn. I den här artikeln berättar olika personer om varför de mår bättre. En kvinna berättar att hon är glad att spendera mer tid med sin man nu när han inte tränar eller är iväg på idrottsevent 4 gånger i veckan. En annan kvinna berättar att hon tyckte att det var så skönt att sonens skolresa ställdes in. Den var egentligen för dyr för att de skulle ha råd med den, men hon kände en press att ändå låta honom åka. En man berättar om glädjen över att vara hemma med sin 18 månader gamla son och få se honom växa. Och en annan man berättar om den konflikt som han tog tag i och löste. I ljuset av pandemin kändes den plötsligt futtig. Förhoppningsvis så kan vi ta med oss några av de här nyvunna insikterna och bevara lyckan och lugnet också när julen drar igång. Nu får Konanima sjunga för oss. Jag fått ut av en som
om hatet men har.